taget! Ah, jag vet inte, jag börjar få lite träningsverk faktiskt. Ja, jag släpper nu, hej då. 3, 2, 1, kör! Vem har ätit på min macka? Hej, kom tillbaka! Så jävla onödigt. 3, 2, 1, kör! Är det snyggt om jag spänner mina muskler så här? Nej. Ja, men så här då? Nej. Jag vet att du gillar det här. Nej. Ja, men det här då? Nej. Du älskar det här? Nej, nej, nej. Ja, men hur vill du ha det? Så här. 3, 2, 1, kör! Så varför vill du jobba hos polisen? Jag gillar mjölk och kakor. Ja, du får ju jobbet då. Jag vet inte varför. 3, 2, 1, kör! Han är lill Rickard, han är pytteliten. Han gömmer sig i skägg. Det är väldigt konstigt och han borde söka hjälp. 3, 2, 1, kör! Polisen är här. Jag känner jag som polisen. Vill ha lite mjölk och kakor? Ja, vad tror du? Ja, det är klart jag vill. 3, 2, 1, kör! Kom hit så ska jag spö upp det. Nej, jag vill inte. Vill inte? Nej, jag har aldrig velat. Men alla gångerna när... Ja, jag vill inte. Shit, förlåt. Nu vill jag. 3, 2, 1, kör! Här står jag med polismannen som löste århundradets brott. Hur gjorde du? Jag åt mjölk och kakor. Vad fan tror du? Ja, sen vann jag. Så klart. 3, 2, 1, kör! Ja, men vem har tömt mitt bankkonto? Du kommer tillbaka! Där jag ringer polisen! Vem har tagit min telefon? Behåll den. Tack för att ni tittade. Gillar ni videon så tryck gärna på gilla-knappen. Hä? Vill ni träffa oss i Dunderhumor så finns chansen snart faktiskt. Ifall ni klickar på den här videon här framför så får ni information om det. Ja, men det är klart ni vill träffa oss. Kom då.